Warm welcome till Arif Kisanas YouTube-kanal. Idag jag har mycket speciella gäster och vi ska prata om svenska språket, svenska arbetsliv och de har skrivit mycket fantastisk bok, Den svenska till jobbet. Gunnel Bergström, hon är författare, lärare, journalist och redaktör. Hon har undervisat svenska i Sverige och på universitetet i Ryssland, Lettland, Polen och Japan. Gunnel har skrivit läromedel i svenska och barnbok. Och den här boken, som jag säger, så Svenska till jobbet. Och sen Ann-Charlotte Andersson, hon är också författare, mentor, lärare och coach. Hon har undervisat i svenska skolor, på företag och ambassadör sedan 1976. Och hon har deltagare från 100 länderna och reste 36 länder. Och hon håller på att skriva en bok, Världens historia. Så tack så mycket. Ni hade tid idag. Vad var anledningen för att skriva Den svenska till jobbet? Ja, tack själv för att vi fick prata med dig. Det är också roligt. Ja, jag har alltid varit intresserad av att koppla ihop studier och arbetsliv. Det är något man alltid bör ha i tankarna. Och sen hade jag skrivit en bok som heter Vinklar och rör, som handlar om teknisk svenska. Och så småningom började jag fundera på att man borde skriva en bok som går verkligen på djupet och på bredden om arbetsliv och även det svenska samhället. Och sen träffade jag Ann-Charlotte när vi undervisade på SFI och tänkte, här är den perfekta skrivarpartnern. Och vi testade upplägget på den här boken, testade vi på en kurs i Södertälje och märkte att det funkade bra. Det finns några andra böcker också. Alla de som kommer till Sverige, självklart de ska lära sig svenska, de går till skolor. Men vad är skillnad med den här boken, Svenska till jobbet, och andra böcker som redan finns? Ja, det finns ju också andra böcker som går in specifikt. Dels har det ju funnits massor av böcker där man lär sig svenska som inte tar upp arbetsmarknaden överhuvudtaget. Sen finns det också böcker som går in specifikt på vissa yrkesområden. Det finns böcker om vårdsvenska eller hur man talar när man har en affär eller om man är chaufför eller någonting sånt. Men den här är väldigt bra för att förbereda sig själv för yrkeslivet. För den talar om hur man ska skriva CV, hur man ska förbereda sig för en jobbintervju. Och den tar upp väldigt många saker som vi inte har sett i andra böcker. Vi har utöver den här själva boken så har vi också ett digitalt bonusmaterial. Och där har vi intervjuer med facket och några som talar om hur det är att starta eget, hur det är med ledarskap. Och vi har också härskarteknik, hur man ska känna sig på jobbet, hur man ska må bra på jobbet. Och det är sånt som vi inte har sett i andra böcker. På en sak till, och det var just det här med att man inte bara ska tänka på vilket jobb jag passar för, utan vilket jobb vill jag ha. Och då brukar vi använda en övning som vi har tagit från japanskan. Det kallas för ikigai och kan översättas lite fritt med meningen med livet. Och då, särskilt om jag funderar på vilket jobb jag skulle vilja ha, kan jag ställa mig 4 frågor. Vad är jag bra på? Vad brinner jag för? Vad kan jag tjäna pengar på? Och vad behöver världen? Och de här är väldigt intressanta diskussioner vi får igång oftast med våra grupper. Och sen, vad är viktigast för att lära sig på nytt språk? Alla de som kommer från andra länder när de ska bo i Sverige eller söka jobb, självklart de måste lära sig svenska. Så vad är ditt råd för dem? Ja, motivation är väl A och O egentligen. Att man ska verkligen vara motiverad och tycka att det är viktigt att lära sig svenska för att också förstå Sverige mer. Men du har ju också... Du är lite bättre på att förklara det här, tycker jag. Ja. Det har ju blivit ganska tufft i Sverige, som du vet, Arif. Det är ny regering och det är mycket saker som händer i världen. Det är Ukraina-krisen
Och det är mycket som händer nu av alla möjliga slag. Utan att gå i detalj. Men det är ju viktigt att man när man kommer till Sverige att man på något sätt kan klara sig lite själv. Man lär sig lite baskunskaper. Man kan handla själv. Man kan titta vad man måste göra i Sverige, vad man har för rättigheter och skyldigheter. Det är ju lätt att bara tänka på rättigheterna, men man måste också tänka på skyldigheterna. Och nu finns det ju möjlighet, om man bara får sitt personnummer, man måste ju tyvärr ha de 4 sista siffrorna. Det kan ju vara 0000 också innan man får, men det kan ju ta lite tid för det är många som vill ha nu. Så kan man ju köra igång. Det finns ju så mycket SFI-skolor och man kan också gå betalkurser. Men att man kommer igång så fort som möjligt. Och man kan göra saker själv också. Gå på biblioteket och låna någon bok och lära sig. Man förstår ju bättre, man förstår ju hela Sverige bättre om man kan språket. Men det är också härligt att vara nyfiken på vårt avlånga land. För det är så väldigt många olika kulturer i olika landskap. Så det har vi också med hälsningar från alla landskap. För vi tycker att hela Sverige ska leva och det hjälper nya svenskar oss med, tycker jag. Och vad är svårast i svenska språket då? Ja, genomgående tycker jag att det kan vara svårt med ordföljden. Till exempel kan en person som inte har svenska som modersmål säga nu jag ska gå hem. Fast vi säger nu ska jag gå hem. Och sen när det gäller uttal beror det ju på ens eget modersmål. Men det finns ju vissa språk som inte har H till exempel. H är ju väldigt mjuk. Hej, man hör nästan inte H. Men vissa språk har ett H istället. Och då kan det låta argsint på svenska. Hur mår du? Och det försöker jag också tala om för studenter. Försök hoppa över H. Hur mår du? Adjektiv. Skulle det vara svårare? Tycker du det? Jag tänker så här, du pratade om uttal. Ja. Så jag är ju sån här, vad ska man säga, det är otroligt viktigt för mig att man får bra uttal från början. Eftersom vi har man och man och vi har min och min och så vidare. Så att uttalet är jätteviktigt för att om vi säger att du pratar perfekt svenska men du har ett uttal som gör att man inte förstår någonting. Då är det ingenting värt. Så det är otroligt viktigt. Det betyder mycket för hela språkmelodin. Ja. Så om man till exempel säger jag vill vila i en villa. Ja. Och vissa saker blir ju helt andra ord om man tar en kort vokal istället för en lång. Lyssna och sjunga är bra. Läsa dikt är bra. Hur kan man lära sig flytande svenska? Flytande svenska är ju extremt svårt. Det måste man nästan vara språkgeni för att klara alla nyanser och vitsar kanske. Men nu träna, du brukar säga det, prata svenska varje dag. 5 minuter. Ja. 5 fingrar, 5 minuter. 5 minuter. 5 minuter. Till någon svensk. Till någon, ja. Så om du tar 5 minuter, du kan sätta mobilen på 5 minuter. Och då kan du märka hur långt 5 minuter verkligen är. Så att 5 minuter, det tror jag att de flesta kan klara av. Och man kan ju även prata 5 minuter i familjen. Även om man har ett annat modersmål hemma. Överhuvudtaget försöka prata med en svensk och be den svenska personen att vara ärlig och säg till mig hur jag uttalar. För ibland vill kanske en svensk kompis vara lite snäll och inte anmärka. Men om jag som ny person vill ha anmärkningar så får jag verkligen säga till. Man kan börja med grannarna. Så att jag hade en elev nu från Turkiet. De är tandläkare och jobbar jättemycket. Så jag sa, hur är det? Har ni någon hund i huset? Någon som går ut med hund? Då kan man passa på när den går ut med hunden och säga att hunden är gullig. Vad heter hunden? Och så kan man komma in på olika ämnen. Ja, det är bra. Ni kanske har någon äldre person som är lite ensam. Då kan man bjuda ner på te eller kaffe. Och kanske man kan bli hembjuden för de har ju tid. Så det finns olika saker man kan tänka på. Hur man kan göra bättre på svenska grammatik? Jag brukar säga så här, en av de första frågorna som jag säger till mina elever är: hur många verb behöver du kunna för att göra nationella provet i SFI? Och så tänker folk till då, en del säger kanske 50, en del säger kanske 70. Jag tror till och med att du sa 110 eller någonting, 110. Så det räcker alltså med 110 ord
110 verb. För att då kan du ju faktiskt berätta om en hel dag. Du kan berätta om ett helt dygn. Så verben är ju otroligt viktiga. Så behöver du ju kunna jag och han och hon. Exempel. Men det är ungefär det du behöver till att börja med. Hur man kan överkomma den här problem, hur förståelse? Lyssna på radio. Man kan ju också lyssna på lite lättlästa nyheter på lätt svenska till exempel. Och om man borde se någonting på svensk tv varje dag med svensk undertext. Det hjälper också. Man både hör och ser. Jag är väldigt mycket inne på att man ska använda många sinnen. Jag kom på en sak också. Hur man ska lära känna fler svenskar. Många svenskar är med i föreningar. Vi har ju otroligt många föreningar. Aktiv kom jag på. Det brukar vi ha övningar också i astrologi. Man behöver ju inte tro på astrologi och stjärntecken om man inte vill. Men det är ganska roligt som konversationsämne. Så om någon frågar mig, vilket stjärntecken är du? Då säger jag skytt. Jag är skytt. Jaha, hurdan är skytten? Och då kan jag öva mig på adjektiv. Jag vill säga, skytten är intelligent. Skytten är målmedveten. Skytten är sportig. Och så kan man träna på adjektiv samtidigt som har lite roligt. Ja, jättebra. Det finns något som heter, ni kanske måste kolla exakt och lägga in länken. Institutet för språk och folkminnen har ju exempel på alla dialekter. Man kan lyssna på dem där. Och det kan vara gamla människor, unga människor, olika människor som har läst in. För det är det bästa. Och sen finns det lite på YouTube också. För jag känner ju folk från Norrland som talar mycket långsamt. Och de förstår nästan allt. Men när de kommer till Skåne och pratar med någon som pratar så här. Så kan de ha lite svårt att förstå skånska. Ja, skånska jag tror är svårast att förstå. Vad tror du? Det kan det ju vara, men jag tänker också de flesta människor är ju intresserade av antingen jag tror nästan alla gillar att äta, men det är många som gillar att laga mat. Vi har mycket matlagningsprogram med människor från olika delar av Sverige, och där kan man ju titta på när man lagar mat. Det kan vara trädgårdsprogram, det kan vara kolonilotter, och också det här, jag brukar säga så här, när du sticker ut nosen genom dörren, då börjar du lyssna. Du gör dina öron jättestora och lyssnar på bussen, på tunnelbanan, i affären. Du lyssnar på allt. Du verkligen liksom uppförstorar öronen och tar fram dem och lyssnar. Då är det väldigt bra, för att då snappar man ett och annat ord. Men just tv är väldigt bra. Jag tittar väldigt mycket på tv och jag skäms inte för det. Och jag läser mycket böcker också. Det finns så mycket program. Och just det här med att om man har dialekt så finns det också det här med syntolkning till exempel. Kanske vi berättar någonting om det? Ja, det finns ju många program och filmer är syntolkade för den som hör men inte ser. Och jag jobbar som syntolk också. Och då beskriver man det som händer så att det säger boom. Förklarar jag, vad var det som föll? Måste jag förklara. Jag kan beskriva hur de ser ut som är med i filmen. Eller på till exempel Allsång på Skansen finns syntolkat. Så det ska hjälpa för att lära sig svenska. Och det hjälper faktiskt inte bara de som är synskadade utan också de som har lite svårt att hänga med. Vem var det som sa det? Var det farbrorn eller pappan? Och då lyssnar man på syntolken också. Ja. Det är mycket bra tips. Det är mycket, jag hörde inte förut. Vad ska man göra om man förstår inte någon? Nej, men man måste vara ärlig. Snälla du, kan du upprepa? Kan du säga en gång till lite långsammare? Jag förstod det inte. Men jag till exempel, jag har ju lärt mig att vara medlare i konfliktsituationer. Och där har vi en väldigt bra grej. Så om du säger till exempel, jag är bra på någonting. Va? Vi säger nu till exempel springa. Så kanske jag upprepar, fast inte på exakt samma sätt. Aha Gunnel, är du bra på att springa? Som kanske en fråga eller som en feedback. Och då vet man ju att man uppfattat. Så det är också ett sätt ibland när man inte är säker att jag hör, vad trevligt. Man kan lägga till en fras. Vad trevligt Arif att du
tycker att det är trevligt att göra så och så. Så man kan på något sätt komma förbi de där strategierna. Och till exempel när jag är elever, så vi har ju mycket konversation. Jag jobbade ju på amerikanska ambassaden i ett antal år. Och vi hade bara 15 minuter på varje elev, för de var så upptagna. Och då var det ju så att då skrev jag ju ner det de gjorde fel på. Och sen upprepade jag utan att säga, nu har du sagt fel Gunnar, nej. Utan jag upprepade, jag går till, jag kommer inte på något exempel nu, men då säger jag det rätta. Men inte att kritisera, för man vill inte kritisera. Man är glad när någon invandrare kan försöka prata själv. Och sen en annan sak också är att man kan tala om. Till exempel, jag har ju talat om för dig att jag kan några ord på urdu och lite på hindi och så vidare. Och då kan man ju faktiskt visa det, att man kan det. Och då gör det också, och man kanske kan en liten fras. Och så hör du att det är inte perfekt urdu. Men det är okej, va? Ja, just. Man tycker det är roligt. Hur man kan lära sig den byråkratiska svenska? Jag tycker snarare att byråkraterna ska lära sig att tala och skriva på en lättbegriplig svenska. Det finns ju mycket sånt också. Egentligen ska alla tjänstemän skriva och tala klarspråk. Det finns ju faktiskt bestämmelser om det. Men när man är inne i sitt ämne, och det kan ju gälla vilket yrke som helst, så tänk, man skriver sina fackuttryck och sina långa sammansatta ord. Tänker kanske inte riktigt på den som ska läsa. Men så får man ju också tänka på att många, jag har ju studerat relativt många språk, och det har ju du också. Så när man till exempel har lärt sig latin till exempel, och sen när man kan de vanligaste språken, tyska, franska, spanska, engelska och så vidare, så ser man ju mer och mer. Jag har ju sett till exempel mer och mer med mina tyska elever att det är väldigt många tyska ord som finns i svenskan, och de ser ju samma sak. Det där har vi exakt samma ord. Knall och fall eller vad det nu var för någonting. Så man tänkte, det där måste vara typiskt svenska. Det är så mycket ord från andra språk. Så att det är ju det. Hur mycket viktigt är den modersmål? Vilken språk barn ska prata i hemma? Ja, det måste ju bero helt på familjens situation. Om båda föräldrarna talar samma språk, så är det ju normalt att de pratar det språket med barnet. Sen om båda föräldrarna talar varsitt språk och vill att barnet ska bli tvåspråkigt, då ska den ena tala sitt språk och den andra tala sitt språk, så att det blir konsekvent. Det finns ju forskning om det, för någon som vet mycket mer om det. Men som du också sa, att de kan gärna träna. Nu ska vi prata svenska ett tag. Men det som är en nyckelperson mellan familjen och skolan är ju modersmålslärarna. Och jag vill verkligen slå ett slag för deras fantastiska jobb, att de ska få bättre villkor. För det är modersmålsläraren som förstår barnets ursprung och de krav som ställs i barnets kultur eller familjens kultur, och vet vad den svenska skolan kräver. Som är en jättebra brobyggare mellan hem och skola. Vad ska du säga? Ja, jag har ju många kompisar från olika länder. Jag kommer ihåg till exempel när jag åkte till Tunisien. Då pratade ju de arabiska där. Vi hade någon släkting där som pratade tyska, som hade bott i Tyskland. Man pratade ju franska där. Och någon pratade engelska. Så ibland är det faktiskt tillåtet att man kan använda alla språk. Alltså vad språk handlar om, det handlar ju om kommunikation. Från början hade vi inget skriftspråk, utan vi talade. Och det var ju ljud från början, från allra första början. Så det viktigaste är ju att man kan få kontakt på något sätt, och mycket av språket är ju faktiskt inte språket, utan det är ju ansiktsuttryck och kroppsspråk. Och det här med att le och skratta, det får man inte heller, och till och med kanske gråta, man kan gråta av skratt. Att man försöker använda alla metoder som går, och man kan blanda i början. Man kanske kan 5 ord av 7 ord, och då kan man faktiskt sticka in ett engelskt ord eller franskt ord eller tyskt ord eller vad det nu är. Jag har ju en dansk nu som elev, och det är jätteroligt. Det är faktiskt andra dansken som jag har. Den första var MTV-chefen. MTV som är musikprogrammet. Och han sa något ord som jag inte kommer på just nu, men jag kunde ändå förstå. Och sa till honom hauska eller någonting sånt där. Som betyder det kom ihåg.
Vad betyder det på engelska? Alltså man kan fråga. Man kan fråga. Det är aldrig fel att fråga. Alltså det dumma är att man inte frågar. Man ska fråga, man ska konfirmera, är det här så här du menar? Och även vi som pratar svenska. Det händer väl någon gång, Gunnel, att du inte har förstått mig, jag har inte förstått dig. Alltså alla människor har ju sitt språk. Man får inte glömma att varje människa har ju sitt eget språk. Sitt eget sätt att kommunicera på, sin egen personlighet. Varje person är unik. Ja. Så det som är viktigt också, det är ju inte att man ska bli som en papegoja. Att man ska upprepa vad alla andra säger. Utan man ska ju hitta sitt eget språk. Och det är också det som är ens personlighet. Jag tycker det är väldigt charmigt. Att människor har sitt sätt att uttrycka sig på. Nu för tiden den internetvetenskap, allting är på engelska, även i Sverige så högre utbildning eller forskning är också på engelska. Tror ni det finns intryck för svenska språket från engelska? Oh ja, det finns det. Massor. Kanske särskilt bland ungdomar. Man hör ungdomar på tunnelbanan. Och dels pratar de ju så fort så knappt jag hinner höra vad de säger. Men de blandar in väldigt mycket engelska ord. Och det är ju roligt att de lär sig mycket engelska. Men det finns ju alltid en risk att svenskan blir sämre. Det ser man ju lite i skolorna också. Men där har vi ju faktiskt ett väldigt bra hjälpmedel och det är ju radion. Vi har P1, P2, P3 och P4. Har vi något mer än det? Det är väl ungefär det vi har. Så det finns olika nivåer på språket där och det är ju väldigt, väldigt bra. Sen kan ju en del av programmen vara svåra. Men man kan ju faktiskt lyssna igen. Svenskan kommer nog att suddas ut lite grann. Jag tänker så här, jag gjorde ju sådana ancestry-test med saliv. Då kan man ju kolla varifrån man får. Och så jag brukar ju säga att i första hand att jag är skandinav. Därför 1000 år tillbaka man gör DNA så ser man ju att man är dansk, svensk och norsk. Och kanske lite finsk också. Så det är det. Och jag tror också, om man tittar på svenskan som jag kommer ihåg när jag studerade, var ju länge sedan. Så är ju den svenskan, ursprungssvenskan är ju mer eller mindre isländskan. Det är vad jag har läst på det stora hela. Och jag tror att det kanske kommer bli mer att det blir skandinaviska. Alltså en blandning av danska, norska och svenska. Svenskan har ju förbättrat sitt språk, eller förbättrat. Det beror på vad man ser. Vad är förbättring? Men till exempel, vi hade ju flera vokaler efter varandra. Som man har i danskan fortfarande. Och det tog vi ju bort. Och sen hade vi väldigt mycket tysk stavning på orden. Jag har läst mycket historia. Så man kan förstå texten. Men det är väldigt komplicerat. Och sen har vi ju norrmännen. Där blandar de ju ibland hejvilt. Och tar ett engelskt ord som de sätter ihop med ett norskt ord. Och det är väldigt kreativt. Så det kommer ju nya ord. Jag tror det är ungefär 39 ord varje år, va? I svenskan, va? Jag tror det är någonting 39 ord, helt nya ord. De kommer till svenska? De kommer till svenskan, ja. Från andra språk? Det kan vara nya svenska ord. Det kanske är gamla svenska ord som kommer upp igen. Men det är i alla fall enligt Akademins ordlista, helt nya ord. Det är 30 varje år. Och sen försvinner det ord, till exempel. Jag hade något ord idag, kvick kanske man inte lär sig som invandrare. Första ordet man lär sig, kvick. Präktig, ett annat ord. Hur många ord finns i svenska språket och hur många finns i engelska? Om vi ska jämföra engelska och svenska. Jag kan inte svara. Jag tror jag läste någonting om att engelskan är 350 000 ord och svenskan är ungefär 260 000 ord. Och sen jämför med arabiskan som är 600 till 1 miljon ord. Och då tänkte jag ju när jag såg att det var så många ord på arabiska, då förstår ju jag varför så många som pratar arabiska så det största språket är arabiska? Prata arabiska, därför att om du har 100, 200, 300 ord att välja mellan. Och i svenskan så har vi ju dålig och inte dålig och bra och mycket bra. Det är ungefär det vi säger. Vad är svensk kultur? Så du skrev mycket om den svenska kultur, så du kan förklara lite bättre sen. Hon kan också se några eller om du vill börja, Gunnel. Du kanske kan börja med det som du tänker. För mig är svensk kultur mångkultur. Jag tycker jag är så lycklig som har fått leva nu när vi har fått så många nya svenskar som har berikat vår kultur. För om man traditionellt säger man att det är korv och potatis och köttbullar och Jönsson. Folk
folkdans från Dalarna och så Jansson. Men jag tycker att vi har blivit så rika tack vare kulturer från många andra länder. Mångkultur är det. Men jag skulle vilja säga, jag som har studerat nästan alla kulturer i världen, och du har ju också studerat mycket och du har säkert också gjort, så tycker jag att kultur är nästan allt. Det är nästan ingenting som man kan säga att det är inte kultur. Och sen är det ju en blandning av kulturer och det är svårt ibland att veta. Ibland har jag tänkt att det där är något typiskt svenskt. Och man har tänkt det kanske 30-40 år och sen plötsligt så kommer man på en artikel och säger det där finns i Jugoslavien eller det finns i Afrika eller vad det nu är någonstans. Så det mesta är faktiskt en blandning av olika kulturer och går man tillbaka kulturellt så kan man säga att man börjar ifrån Mesopotamien och så går man till Grekland, Aten, så går man till Romarriket, Egypten, Indien och sen kommer man till resten av Europa. Så vad är svensk kultur? Det är väldigt lite som är svensk kultur. Det mesta är ju taget från andra kulturer och vi har ju inte bott här så länge. Och ibland kan det ju vara större skillnad mellan de som bor på landet och de som bor i stan. I vilket land som helst. Och där kan man ju titta på, jag tittade på det senaste dag eftersom jag sitter hela tiden med min bok då i historia, all världens historia. Så från 1950, före 1950 så var det ungefär 50-50. Alltså 50% bodde i stan och 50% bodde på landet. Så det var en brytpunkt och det var ju efter andra världskriget. Så att innan det så var det ju, huvuddelen bodde ju på landet. I mindre städer och inte huvudstäder. Och i början av 1900-talet var det bara 3 stora städer i Skandinavien. Det var Köpenhamn, 150 000 invånare. Och 1850 tror jag var 1,4 i Storstockholm. Där resten nu statistik om det. Så att det var väldigt få städer som var stora. Det var bara 3 stora städer i Skandinavien. Så de flesta bodde ju på landet. Så att det har ju hänt så otroligt mycket på 1900-talet. Ja, men nu kanske de flesta de bor i stora städer. Många bor ju i stora städer. Ja. Yes, det finns många möjligheter för jobb och kanske boende, allting kanske därför. Man måste ju bo där jobben finns eller studierna. Och i Sverige, om vi pratar om hur man lever här, så brukar ju jag säga att väldigt många svenskar, och sen är ju många svenskar som är födda i andra länder också. Där jobbar man heltid och pluggar på heltid. Så man har alltså heltidsjobb och kanske pluggar på heltid. Och sen har man till och med också kanske småbarn. Så man gör allting samtidigt och det är inga problem. Ja, nu ska prata om den arbetsliv i Sverige, jobb. Så vad är den arbetskultur i Sverige? Kortfattning om du ska säga något. Det är svårt att generalisera, men om man får önska sig så skulle jag vilja tro på det man brukar höra, att det är ganska horisontellt. Att det inte är så hierarkiskt som i många länder. Väldigt många chefer ovanpå varandra. Sen finns det ju viss osynlig hierarki, så man kan inte alltid lita på att alla kan vara med och bestämma egentligen. Men vi brukar vilja säga det, eller hur? Och då kommer vi in på teamwork. Alltså det här med att man lär sig redan i förskolan, grundskolan, att man ska göra grupparbete. Det är grupparbete från morgon till kväll. Och då lär man sig. Om man inte gillar det i början, om man kanske är lite individualistisk, så är man helt enkelt tvungen att lära sig. För det är det som det går ut på i de storföretagen. Vi har ju 500 stora företag som vi också har med i vår bok. Och där handlar det, du vet ju väl du på Karolinska där du jobbar, att det är mycket teamwork. Ja, yes. Vi använder ordet teamwork på engelska, inte grupp. Jag var inne precis på den här om grupper och grupparbete och team. Det är jätteviktigt att en ledare, projektledare eller chef sätter ihop en bra grupp med väldigt många olika karaktärer, olika erfarenheter och kunskaper, och så att den blir nästan som en orkester med olika instrument som ska låta vackert tillsammans. Så det är också mycket, mycket viktigt vilka som ingår i gruppen. Umgås med kollegor. Man ska after work. Eller shall kick-off eller andra sociala aktiviteter. Så. Ja, du menar sådana saker. Ja, det är nog trevligt. Det är nog trevligt om man är med på after work och kick-off. Men om man sen vill umgås helt privat, det tycker jag inte alls att man ska
behöva göra. Om man Jag hade ju några kollegor. Jag hade en kollega, en ung tjej som var väldigt trött. Hon sa, jag har gett allt på jobbet nu hela veckan och nu på fredag efter jobbet så ska vi ut på någonting. Så sa jag skulle vilja skylla på någonting och slippa gå. Men då sa jag till henne att det blir nog väldigt trevligt. För det så ska ni hem till chefen. Och ska man hem till chefen, det vet ju alla vad en chef är. Ja. Då har ju han öppnat sitt hem. Så det blir säkert en hel del att dricka. Och där kan man ju själv bestämma om man vill dricka alkohol eller alkoholfritt. Det finns ju nu för tiden alkoholfritt. Ja, yes. Och sen ska ni ut på någonting så att det är viktigt att du går. Och sen, hon sa, jag har ont i huvudet och så vidare, men du kanske kan ta en Alvedon. Och du behöver ju inte dricka någon alkohol. Hon kom iväg på det där. Och sen veckan därpå så sa hon, ja men det var ju jättetrevligt. Alla tyckte det var roligt att jag kom och jag tyckte det var roligt att komma. Bra. Och så att det är inte måste. Men på något sätt så är det obligatoriskt. Men det är väldigt bra. Därför där ser man ju sina kollegor från en annan synvinkel. Där kanske de som jobbar hårdast på jobbet kanske passar på att koppla av. Så man ser liksom en lättsammare sida av dem. Och sen kanske man har tid att prata med sådana som man kanske inte jobbar med varje dag. En arbetsplats kan ju vara 50-60 personer. Och då kan man ju passa på att prata lite med dem som man inte har så mycket kontakt med. Och bygga upp relationer. För det handlar ju om att bygga upp relationer. Det är jätteviktigt. Det är lika viktigt tycker jag på en arbetsplats att man är social som att man gör sitt jobb. Ja, men vad är inte okej på arbetsplats? Vilka regler eller vilka oskrivna regler? Ja, oskrivna regler, yes. Nej, men man ska naturligtvis inte slarva med sitt jobb. Så dels att andra får mer att göra för att inte jag gör det jag ska. Och sen om det kan vara farligt till exempel. Det ska man inte göra. Men man ska inte heller ljuga. Man ska inte tala illa om andra bakom ryggen. Utan om jag har någonting som jag tycker om dig ska jag kunna säga det till dig. Inte bara om dig. Det tycker jag är en bra regel. Men vad tror du det händer här i Sverige? Eller? Det finns många som talar bakom ryggen överallt. Chef har mycket viktig roll på arbetsplats. Så vad kan man säga nej till chef? Man kan säga nej, såklart. Men det kan ju få konsekvenser. Är man väldigt kritisk och tycker att man har svårt att föra fram sin kritik bör man ju kanske vara några stycken som träffar cheferna och säger det är en sak som vi vill ta upp här. Vi har för mycket övertid eller någonting som man är kritisk mot. Då kan det vara bra att gå ihop några stycken. Jag brukar ju använda den här boken även till nybörjare ibland. Det kan vara att man har antingen en kurs på engelska eller en kurs på svenska. Och då brukar eleverna, när man frågar dem, vi brukar bläddra i boken och så säger vi skulle kunna göra det och vi skulle kunna göra det. Då har nästan alla eleverna velat göra de här sidorna med vad är en bra chef och vad är en dålig chef. Det här med facket lite grann. Fikapaus. Alltså vad är det egentligen? Kan man sitta och prata sitt eget språk på fikapausen? Jag hade ju en bekant som satt och pratade på sitt språk med en kollega som hade gett honom ett jobb. Alltså han hade rekommenderat honom till sin chef. Och sen tänkte han, den här killen som var ny då, att då kan jag passa på att vara lite trevlig mot min landsman. Och sen när det kom efter ett år att han skulle få fortsätta, då gick han till chefen och sa, jag vill gärna fortsätta. Nej, tyvärr det går inte. Och en av orsakerna är att du pratar ditt eget språk på fikapausen. Och då sa den här bekanten till mig, men jag satt ju på sidan om. Vi satt i andra delen av lokalen, det var kanske någon fabrik eller någonting. Ja, sa jag, det spelar ingen roll. Därför att när man är på en arbetsplats så ska man prata det språket som man pratar på jobbet. Och eller till exempel om man har någon telefonsamtal från hemma, från kompisar, om man pratar eget språk, är det farligt också på jobbet? Inte farligt, men man kan ju göra så att man kanske går undan. Därför att det är inte roligt att lyssna på ett annat språk när man inte förstår någonting. Inte roligt att höra svenska samtal heller. Nej, det är det inte. Nej. Så man ska ju egentligen undvika det. Man kan säga att om det är akut måste man ju svara. Det är det som är bra med att det finns mobiler nu för tiden. Men det är ju bättre att man ber för ringa upp. Och ser man att det är något som inte är så viktigt så brukar ju de flesta människor smsa. Men framförallt så det som
jag kanske ibland irriterar mig på det är att folk pratar så väldigt högt på sitt språk. Så att de andra då som kanske sitter och pratar på ett annat språk då kanske inte ens hör vad de säger. Det är ju ganska vanligt förekommande. Men även jag kan ju göra det som svensk. Så att även jag kan ju göra fel. Att man blir lite emotionellt engagerad i ett samtal. Men det är ju väldigt viktigt att man inte höjer rösten. Och då kan man ju ha hörlurar. Så att man inte stör andra. Hur viktig är fackets roll på jobbet? Jag tycker det är viktigt fortfarande. Det är en del som säger att facket har spelat ut sin roll, men jag tror inte på det. För facket är ju vi som jobbar. Så man kan starta man kan bjuda in någon från ett fackförbund och säga vi är några här på jobbet som vill starta en egen liten grupp. Hur gör man då? Och man kan påverka väldigt mycket. Vi ska prata om den bok Svenska till jobbet. Ni båda har skrivit den. Mycket fantastisk bok och jag tror det är nästan en handbok till alla de som kommer till Sverige och de ska jobba här. Så kan du förklara lite mer om innehållet? Det finns 12 kapitel. Hur kan man börja läsa den? Den är upplagd på 12 kapitel och 12 träffar. Men man kan läsa dem ganska fritt. Man måste inte läsa dem i exakt den ordning vi har lagt dem. Och sen kan det vara så att en grupp vill koncentrera sig väldigt mycket på just det här med att skriva CV, öva sig på jobbintervjuer. Men sen har vi ju andra avsnitt också, till exempel att besöka ett reningsverk. Dels ska man ju tänka på vatten och miljö på sitt arbete, men där finns det också jobb i den sektorn. Och vi har med det här med härskartekniker. Hur känner jag igen om jag själv försöker mobba någon eller om jag blir mobbad på jobbet? Sådana saker har vi med, och rollspel. Vi har också om att hitta balans mellan jobb, arbete, fritid. Och sen har vi till varje kapitel finns det en fördjupning. Nu har vi ju tryckt upp det här, men det finns ett gediget bonusmaterial som ligger på webben. Så den som har köpt boken får gratis tillgång till det. Och då har vi har gjort intervjuer med företagsledare till exempel och med fackföreningar. Och som är från andra länder. Just det, som vi har ju valt att ta sådana invandrare, nu är du svensk kan man säga, för att ha bott här så länge, men sådana personer som dig som har studerat i hemlandet på universitetet, de flesta, om de var tillräckligt gamla för att göra det, annars så kanske de har börjat här eller kanske vuxit upp här och som har blivit framgångsrika. Och en grej kan jag ju säga, och det är ju det att går man in och tittar på vem som är rikast, nu kanske man inte vill vara rikast, man kanske tycker inte att det är så viktigt, va? Men de som är rikast i Sverige, det är faktiskt med de som har invandrarbakgrund. Sen kanske de kom hit för 900 år sedan eller 50 år sedan. Men det är faktiskt väldigt intressant att sådana personer som du, som av någon orsak, vi har aldrig pratat om det, bestämde sig för att lämna hemlandet och se Sverige som sitt nya hemland. Då är det 2 hemländer. Ofta blir att man stannar och man lär sig, man jobbar, man lär sig språket, man kanske lär sig andra språk också som engelska. Och när det gäller den här boken, eftersom Gunnel har ju lagt mer fokus än mig. Jag har ju varit medförfattare. Så vad jag tycker om boken är ju det att det är ett väldigt fint språk. Alltså man kan faktiskt läsa boken bara för att lära sig ett bättre ordförråd. Det är poetiskt språk många gånger, även när det är faktabetonat. Faktatext vet ju alla vad det är. Du vet ju, du jobbar ju med DNA. Så att man kan läsa boken som en litteraturhistoria. Som en berättelse. Kanske inte precis som en saga, även om en del är fantasi. Men det är invävt mellan raderna. Så att man kan läsa boken för att få ett bättre ordförråd. Och sen har boken olika lager. Så att man kan läsa den på ytan, mellan raderna. Och sen har boken, det är knappt någonting som vi inte har fått med i boken. Vi har nog fått med det mesta. Och man ska inte jämföra den här boken med andra böcker. Men jag har aldrig sett någon bok som är så komplett med det mesta. Det är unikt. Det jag kan också säga. Vi har också med hur samhället är uppbyggt och hur jag själv kan påverka på olika politiska nivåer.
i min kommun eller region eller i riket. Och sen är själva boken upplagd kring 12 deltagare. Och de är lite fiktiva, men många har vi i alla fall egna erfarenheter. Vi har lånat några karaktärer. Ja. Och de stöttar varandra. De retas ibland, men de stöttar varandra ofta. Och det är också tanken med att om man söker jobb behöver man kanske någon som säger, men kom ihåg att du är bra på det här. Någon som man inte är så blyg och säger. Och varje kapitel är också en beskrivning av lektionen. Så det är samtidigt en studiehandledning. Det är faktiskt flera som har påpekat att det är ett bra grepp. Så det kan vi också tala om till de som lyssnar. Att vill man starta en studiecirkel, jag har jobbat väldigt mycket på ABF, men det finns så många studieförbund som TBV och MBV och så vidare, vuxenskolan, så kan man faktiskt starta en studiecirkel. Är man en 8-10 stycken personer, kanske bor i närheten, det kanske är familj och så vidare, så kan man faktiskt starta en studiecirkel, och då kan man tänka sig att man läser den här på 12 veckor, till exempel ett kapitel per vecka under 12 veckors tid. Jättebra. Till slutet, om du ska säga någonting som vi har inte pratat och du tror det är viktigt för... Du nämnde ju det här med modersmålslärarna. Att det är mycket med politiken nu. Man vill ju faktiskt ta bort modersmålslärarna. Den nya regeringen. Man vill ta bort dem. Så det blir synd. Även folkbildningen är i fara. Och vi tycker ju studiecirklar, olika bildningsförbund, folkhögskolor är jätteviktiga för Sverige och svensk demokrati. Men de är i fara. Det är ju egentligen det som är Sverige. För att Sverige, kan man säga, det här Sverige som vi har idag, det började från början av 1900-talet. Man kan gå tillbaka till 1880-talet också. När de här lite nyare partierna kom, inte bara var högerpartier. Och det är ju inget fel på högerpartierna. Men det var bara högerpartier. Och så kom de andra partierna som var i mitten och till vänster. Så att sen kom ju rösträtten där 1919-1921. Sen kom de första dagisarna 1930. Och sen kom dagisarna för alla 1960. Då kunde alla kvinnor, hälften av Sveriges befolkning, gå ut och jobba. Och sen är det ungefär 300 viktiga personer. Alla är ju viktiga i ett samhälle. Men framförallt 300 kända personer, män och kvinnor, som har stiftat lagar, har fått fram samhället. Så vi har det samhället som vi har idag. Och det är viktigt att bibehålla de här lagarna. För nu börjar ju regeringen också börja nagga i kanterna på många lagar och föreskrifter och skyldigheter och sådana saker. Så att vi bibehåller det fina samhället som vi startade ungefär från 1920 och kanske mer från 1930-35 och efter andra världskriget, att vi får behålla det. Demokrati. Därför vi har bara ungefär 30% demokrati i världen. Det är katastrof. Att 70% är mer eller mindre diktatur. Ja. Stort tack för den dagens intervju och prenumerera den här kanalen om det har inte gjort så. Ett stort tack. Tack själv. Tack.